bara väldigt nu första video jag har på en kanal. Jag har faktiskt tänkt på att göra en YouTube-kanal jättelänge. Men jag har liksom bara aldrig kommit på när jag är inne på YouTube och så. Jag tänkte berätta lite kort om mig själv. Det är min första video i alla fall. Min andra video ska nog bli en house tour och det kanske blir imorgon bitti, för att klockan är ganska snart. Men jag blir inte på henne. Men jag heter i alla fall Linnea Svensson. Jag går på, jag är 10 år, jag går på fotboll. Jag har gått på dans, men jag gillar det bara inte längre. Jag har 2 storbrorsor, en mamma och en pappa. Och en hund faktiskt som heter Lea, och den kanske jag kan också kalla sig mor. För hon är också jättesöt, tycker jag i alla fall. Den här videon blir lite kort, men om ni har frågor så kan ni ställa jättegärna frågor i kommentarerna om ni vill. Och prenumerera och likea. Om ni har några frågor så kan ni bara kommentera det. Jag ska bara tänka ut. Jag kan ju visa mitt rum lite kort bara. Det är lite starkt nu. Men jag ska gästa imorgon så jag ska städa lite. Men så här ser mitt rum ut. Garderoben är öppen nu. Den ska vara stängt. Men här är lite kläder som jag ska på min morgon. Även om jag väljer alltid kläder. Även om det är skola och det, då väljer jag alltid kläder dagen efter. Dagen innan. eller kvällen innan. Vi ska gästa imorgon, så jag har valt lite kläder. Men jag kan bara visa mitt rum lite kort. Där kommer man in, jag har en egen toalett där om man går från sängen. Men imorgon kommer ni få bettkapsor. Eller house tour. Någon gång kanske jag gör en house tour. Min garderob, den är ganska stor, fast jag har liksom kläder ända dit, typ så här hoodies. Ja. Det står så. Min kläder som jag ska ha imorgon. Jag har ett par shorts här i mitt nattsbord. Jag har förlängningsladden ganska kort. Sen har jag lite på grund av det här. Sen har jag en sån här, vad heter det? En mugg typ, eller ja. Det är liksom vatten. Ett ljus, welcome home, för det är jättenice. När det typ regnar ute så kan man bara, welcome home, och så kan man tända det och så har jag ett litet ljus där. Lite pengar bara. Så här är min säng. Jag kommer alltså visa mycket bättre sen i morgondagens video. Så att, ja. Jag kommer veta. Jag spelar fotboll i Alsike. Jag går i Alsike skolan. Går 4. Jag kommer att visa mitt rum mycket ordentligare sen imorgon. Jag sa det typ 3 gånger, men ja. Så hoppas att ni gillar den här korta videon. Förlåt att det var så kort, men jag ville bara berätta lite om mig själv och så. Och jag filmade då med min mobil. Så det kanske var lite dåligt. Det kanske är lite dåliga kvaliteter. Men nej, min dröm när jag blir liksom tonåring eller mer lite vuxen, typ 16, 17 och sånt där, då vill jag ha en kamera
och liksom redigera på riktigt och så. Och liksom göra massa challenge och vlogga och ja. Och jag kommer göra jättemycket video med mina kompisar. Det kommer inte komma jättemycket uppdatering. Men ja. Så att jag tänkte berätta något mer, men på den här kanalen kommer i alla fall bli massa av challenge, vloggar, alltså det kommer bli mest med mina kompisar, så min kompis Klara och Molly. Om ni inte vet vem de är så kommer ni se dem i mina video. Så ja, den här videon blev bara 5 minuter, men jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Så just det, jag glömde en sak. Det är lite om jag har ett litet sminkbord där. Där jag sminkar mig och borstar håret och lite så. Ja, och mitt skrivbord helt enkelt. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Så jag hoppas att ni har det jättebra. Så hoppas att ni gillar min nya YouTube-kanal. Så hejdå!